Välkommen till Voysters nyheter. Stockholms stad anlitar en AI för att ha koll på vattenledningar. Med hjälp av AI-nätverket så kan drygt 70 procent av läckorna upptäckas i förväg. Markförhållande, ålder, material och dimension på rören är några av de cirka 20 parametrarna som matas in. Och nu kommer ett 20-tal kommuner, bland annat Södertälje och Järfälla, att också få tillgång till lösningen. KTH utbildar skolelever i IT-säkerhet. Utöver säkra lösenord och hur eleverna ska undvika nätfiske, så kommer de också att få en förståelse för till exempel konsekvenser av en cyberattack och hur de kan skydda sig. Planen är att 10 000 elever i Sveriges alla kommuner ska utbildas under två år. Hemvården i Helsingborgs stad välkomnar nu en ny hjälpreda. Det är en medicinpåminnare som ska ge rätt medicin på rätt tid och som ska avlasta både medarbetarna och vårdtagarna. Det kommer inte innebära att vår personal får mer tid till våra kunder och göra det som inte maskiner kan göra. Vi kommer att minska stressen för personalen ute, tidspressen. Och vi kommer att få en högre säkerhet när det gäller medicinhantering. Vad hoppas du på för reaktioner, dels hos personalen och dels hos de som ska använda maskinerna? Maskinerna är ju redan efterfrågade för att vi har pratat om det ute i verksamheterna. Och, de, och de, personalen ser fram emot att få minskad stress och mer tid till till våra brukare och kunder där ute. Och sen vet jag ju att maskinerna faktiskt är efterfrågade av våra brukare. Där är de som har hört av sig och vill ha en sån för att de vill kunna vara självständiga och leva sitt liv. Och Om vi tittar lite längre framåt, finns det någon teknik som ni kikar lite extra på som ser spännande ut? Ja, mina kollegor här på avdelningen, innovationskollegorna, de tittar ju på det här med AR-glasögon och vad det kan innebära för personalen ute där man kan läsa dokumentationen på plats i glasögonen innan man går in till brukaren och kunden. Eh, vilket gör att man hela tiden har en väl uppdaterad dokumentation med sig ut på plats. Akademiska Hus, som äger och förvaltar fastigheter vid universitet och högskolor vill vara klimatneutrala internt 2025. Och en viktig del i det arbetet är resfria möten. Sedan drygt ett år har samtliga kontor WebEx Teams, vilket har gett mer tid till de anställda och minskat kostnaderna. Vill du läsa mer om hur lösningen fungerar och nyttan med den, ladda ner Voyster Paper och läs mer om den här och andra lösningar. Stena Metall har implementerat en sårbarhetslösning som skannar bolagets alla uppkopplade enheter för att förebygga incidenter. Det är också ett steg för deras kommande molnresa och redan har det gett resultat. När man gör en sån scanning initialt så hittar man ju saker som man inte känner kanske till i alla fall. Det är ju en av utmaningarna att hitta vad man har i sitt nät. Då. Men vi har hittat ett par saker där det är kritiskt och vi har behövt omedelbart egentligen hantera. Mm. Och Vad är förhoppningen nu de kommande månaderna och åren? Det är ju att vi, vi, vi har en cloudresa på gång. Vi har fokuserat med den produkten initialt nu på on-prem-miljön, men vi vill ju samtidigt förflytta oss till även att den hanterar molnresurser, vilken produkten kan göra då. Och vi vill också hitta möjligheten till att jobba med konfigurationsrekommendationer som den produkten också kan göra. Den kan hitta svagheter hur man konfigurerar en resurs så att man på bästa sätt lanserar en säker produkt från start. En grupp forskare vid MIT har utrustat robothunden Spot med kameror. Roboten kan mäta tempen, andningsfrekvens, puls och syrehalt i blodet och allt sker på två meters avstånd. Tanken är att den här typen av robotar ska avlasta vården och dessutom skydda personalen som till exempel vid covid-19 smitta. Fler nyheter från Voister hittar du förstås på voice.se. Prenumerera gärna på vårt nyhetsbrev och följ oss på LinkedIn. Nu tackar vi för oss för den här gången.